Tomas! Tomas! Har du en macheta att låna mig? Va? En macheta. Trädgården ser ut som en djungel, ta med fan. Hör du mig? Ja. Men sätt igång då för helvete innan Tarsan flyttar in här. Baloo och Gura med hela gänget. En hackspett. Men håll stegen istället, Gunilla. Det är gärna. Ja. Den här lilla gubben här, jag vet inte vem du ska föreställa. Nu du. Den här armen går inte att få på ordentligt, den ramlar av hela tiden. Helt omöjligt. Är du blind eller vad är det frågan om? Jag blir lite distraherad bara. Nej, men lappen, vad är det som har hänt? Men ingenting. Vadå inget? Men ingenting va? Tomas! Ska jag tvätta din mantel? Nej! Gå ut i mitt rum, för helvete. Har du en mantel? Det är en cap. Men du, i alla fall, det var en sak jag skulle fråga dig. Jag tänkte att på fredag, att jag skulle göra någon grej då. Nej. Alltså, det skulle inte vara något stort, det skulle vara något litet. Jag tänkte en du eller ett par... karaoke, det är redan bokat. Men karaoke, för helvete. Ja, vad är det för fel på det? Det är lite gammalt bara. Skulle du vara roligare än karaoke med Matara och Lange? Jo, du, det tror jag det. Fy fan. Hur ser du? Vad sa du? Får se då. Okej. Okay. Chimay! Chimay! Mer än Dios kub. Fakira. Har vi någon frivillig? Farsan kanske? Skulle jag gå in i lådan hade jag tänkt. Yes. No. Yes. Bengt! Jag går in. Stig fram. Oj. Jag är inne i mystikens mörker. Tomas, vad ska jag göra nu? Huvudet. Oj. Tomas. Sådant. Hej Bengt. Hej Bengt. Hej. Tomas, jag vill snälla att stanna. Jag blir yr. Tomas. Känn på klingan. Alldeles äkta. Du tar det försiktigt, Tomas. Chimay. Han är gallium. Lugn! Lugn! Lugn!
Hej, nu kan ni komma och hälsa på henne. Har det gått bra? Ja, men det är ingen fara. Det är mest lite blåmärken bara. Alltså, mm. Hej. Hejsan. Hej. Det är tredje dörren där till höger. Ja, ah, Tomas heter jag. Monica. Ja, annars då? Vadå? Läget? Jo, mm? Det är bra, tack. Ja, bra. Du ska inte... Jo, jag ska. Jag såg dig då med lådorna. Vadå? Då. Alltså från mitt fönster. Ditt fönster? När då? Men du har... Jag bor i huset bredvid. Alltså vi är grannar. Jaha! Ja. Är vi? Ja. Ja, men vi har precis flyttat in. Ja, precis. Vad kul! Mm. Mm. Vad har du gjort med... Ja, nej. Arbetsskada. Vad jobbar du med? Jag är trollkarl. Som Jola Ber, eller? Ja, precis. Eller ungefär. Han är mer så Vegas-genren. Jag är lite mer up close, gothic death and mayhem. Ah. Tomas! Jag kommer. Du... Jag måste... Men gör du barnkalas och sånt där? Ja, absolut. Ja, visst. Därför att vi ska kalas för Jonas imorgon, min son. Ja, kul. Ja, du kanske kunde komma och trolla lite. Ja, men självklart. Visst. Lite magic and mysteries. Chimay. Du behöver inte vara rädd. Tomas? Ja? Jag blir kåta magi. Jag vet. Tomas? Ja? Ah! Vad gör du? Men ingenting, mamma. Jag övar. Kan jag bara få komma in och hämta smutstvätten? Men nej! Jag ska inte avslöja något, jag lovar. Men, nej, tyst! Det finns frukost där nere om du är sugen. Måste du se ut sådär vid matbordet? Sminkad. Ser ut som transvestit. Metrosexuell heter det. Tyst nu. Jag inte uppmuntra honom. Hon är ju för fan dött igår. Det var ju bara en liten skrå. Tomas, jag vill bara att du skaffar ett ordentligt jobb. Förstår du mig? Trolla, det kan vi göra på fritiden, eller hur? Oj. Stefans grabb, Urban Ubbe, eller Tjock-Urban, vad ni kallar honom. Han har ju blivit inköpschef i Charken på Ica. Ni gick ju i samma klass, ja? Liten fet kille med ketchup runt munnen. En slags hudirritation han hade. Jag kan ju prata med Stefan om du vill, och om du kan få hjälpa till i... Det var en hackspett igen. I disken. Får hjälpa till i disken. Ja? Det är ju för lön. Du får ju stå där. Urban hade ju köpt en sportbil förra veckan. För sin senaste lön. En Celica. Jag såg den. Den hade såna här... Bzz, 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 för såna lampor som en Porsche. Jävla läckert alltså. Jag har redan ett jobb. Ja, har du. Det var en hackspett igen. Varför flyger de åt vårt fönster? Det kanske är någonting... Vänta. Vad då för jobb? Barnkalas. Hos grannen. Barnkalas. Är det bra betalt? Kanske du kan betala fågelholken.
Jag har svett i nacken. Andas, Bengt. Andas. Gör som läkaren säger. Han är ju för helvete 25 år. Det är dags att växa upp. Vad är det där? Dags att växa. Vad är det där? Nej, men vad är det nu? Nej. Titta. Kolla. Murmelmys, du är oskad. Tada. Kul. Lite magstarkt för barnen kanske, men... Ja, men du vet, när man är barn så vill man att det ska vara lite spännande. Alltså jag tänkte först att jag skulle ta med mig motorsågen och så såg jag mig i huvudet. Det är ett jävligt läckert trick. Jag vet inte, det kan... skulle kunna floppa, tänkte jag. Så. Kanske. Ja, kul. När får man se det igen då? Ja, så jag bor ju precis här bredvid. Så. Nej, men jag tänkte när du trollar. Du ska inte uppträda någon annanstans. Jo. Farsan har 60-årsfest nu på fredag, så att jag ska... Jag ska... det blir väl en liten big show av Gothic Danger and Mystery. Så. Men kan man komma förbi då, eller? Ja, just det. Hoppla. Men snälla. Nej. Snälla pappa, för helvete, jag måste få trolla. Nej, vad är det med dig? Men snälla, jag gör vad som helst. Ursäkta, men tror ni att Knut och Eva kan sitta bredvid? Men vänta, morsan. Nej, men de är ju skilda, för helvete. Men de kanske kan bli vänner. Det spelar ingen roll. Det kommer en massa folk hit och jag vill inte ha dig rännande här med svärd och grejer. Ja, men det kommer inte att bli så. Nej, jag har rätt i. Det blir karaoke. Någon annan gång kanske. Jag kan skaffa ett jobb. Jag lovar, jag har skaffat jobb. Ett riktigt jobb, inget jävla hokus pokus. Mm. Men då kan jag få trolla, Bengt. Bara inga svärd, Tomas. Okej. Ja, penetrera linsen nu. Kom igen. Och så sug in den liksom. Så här, bra. Du sväng lite med staven också. Åh ja, bra. Tänk på Harry Houdini. Du är liksom cyberspace. Du är online, Thomas. Looky, look, Joe Labero. Hey, Connie Ray, man. Slam, bam. Kom igen, Thomas. Chimay. Vad sa du? Chimay? Nej, Chimay. Det är mitt magiord. Alltså istället för abrakadabra. Chimay. Det är jävligt nice, alltså. Chimay. Ja, det där är underbart. Härligt. Chimay. Lugna dig, Bengt. Det är säkert bra. Snälla, Bengt. Jag tittar på TV. Och jag skulle behöva din hjälp med en grej. Det är en show jag ska göra på födelsedagskalaset. Ja, det är klart att man ställer upp. Men ring mig om en timme. Ja, okej. Jag gör det. Tagning 22. Nej!
Eld. Någon? Chimay! Chimay! Ingenting här, ingenting där, ingenting i händerna. Kub, mina damer och herrar. Har jag frivillig publiken? Där kanske, här kanske det finns någon. Där kanske, här kanske, där kanske, där kanske. Där har vi en herre som ser 20 ut. Välkommen upp min herre. Välkommen in. Världens största och djupast bevarade hemligheter. Välkommen upp på scen. Ja visst. Han är så välkommen upp. Trappan är där, min herre. Varsågod, välkommen. Träd in i Mirin Dajos kub. De mörkaste magiska hemligheterna som finns på denna jord. Efter 4000 år av magisk historia så ska vi snart få se det största, det kanske starkaste trick som finns i magiarsenalen. Oh, hoppa! Det är en Dajos kub, mina damer och herrar. Med två stjärnor. Vår hårda och vassa, som ni ser. Chimay. Det långa svärdet, mina damer och herrar. Bara de tappraste av fakirer vågar använda. Eld? Någon? Åh fy fan! Jag ringer efter en ambulans. Jag vill ha lite eld! Är det någon som har eld? Stånd Roger, mina damer och herrar! Tacka honom där. Hallå där. Hej, Sander. Oj. Vad bra ni var. Ja, tack. Ett tag trodde jag faktiskt att ni dog. Ja, han är ju fantastiskt bra. Det här är min stjärna. Vad bra du var, Tomas. Jättebra.
jättebra. Var har du lärt dig alla tricks? Är det på internet? Jag jobbar med mina egna tricks, mamma. På måndag är du som går till Arbetsförmedlingen. Jag fick ju hjärtflimmer till mig, fan. Luras på det sättet. Tomas. Chimay. Nu ska jag snurra iväg och tråla fram en GT. Upp och dansa. Vad gör du? Vänta lite, vänta. Nej men... Åh! Oh!